Välkommen bara till en ny video på kanalen. Idag kommer vi alltså öppna våra packs som vi har fått från vår förra Weekend League. Låt oss se vad vi får. Jag hamnade alltså på guld 3 eftersom på måndagen efter Weekend League så hade jag prov och jag var tvungen att plugga. Jag hade faktiskt chans för att få elit, men ja, det får väl ske någon annan gång hoppas jag. Förresten, om ni har missat vad som hände förra veckan så var det här. Och någonting snäll. Inform! Det är helt sinnessjukt! Det är helt sinnessjukt! Vi får en paj inform! Och snälla EA, snälla ge mig någonting. Vi får en till inform! Det är helt sinnessjukt! Det är helt sinnessjukt! Jag kommer alltså lägga en länk här uppe som kan ta er till den videon om ni vill se den. Jag gjorde en del squad building challenges så jag tar de bästa i slutet. Jag tycker vi börjar bara med silver player pack. Jag skippar för jag bryr mig faktiskt inte. Han är värd runt 1000. Ah, ja, det är ändå någonting. Vi kör alltså 2 rare gold player pack. Ska vi få något? Det är en medium stor flare. Och vad får vi? Smaling! Allå, det där är väldigt bra. Han kan... Gameiro också. Jag trodde för en sekund att det var, vad heter det, Griezmann. Men det make ingen sens om det var han där. Kolla Smaling, han går runt för 15 000, 14 000. Alltså min packlock har varit helt otrolig. Jag är helt förbluffad hur snälla EA kan vara mot mig. Tack så mycket för Smaling EA. Vi har det här ett gold players pack. Ska vi se om vi kan få någonting här. En rare medelstor flare igen. Vem är det? Thiago. Synd, jag trodde det var Fabregas där. Det hade varit någonting. Då kör vi. Gold player pack igen. Ett enda rare kort. Vad får vi här? Det verkar inte vara någonting. Och vi får, det är Ashley Young. Han här kan gå för något. Guldspelare. Ja då, där har vi det. 1 och 5, vi får pengar tillbaka. Kom ihåg, jag köpte honom när jag gjorde den squad building challenge. Då kör vi. Ett megapack. Woo! Jag är taggad. Ett megapack. Vi fick inform förra veckan. Vi får idag ingenting. Salla, var inte han inform? Eller var det förra veckan? Har jag verkligen sån otur? Det är helt sjukt alltså. Jumbo Premium Gold Pack. Kan vi få någonting nice? Vad får vi? Det ser inte bra ut. Aj, vad är det här EA? Ingen bra pack opening jämfört med förra veckan. Han här går för runt 3000 coins. Helt sjukt, så det tar vi, absolut. Näst sista packet EA. Ett megapack. Kom igen snälla, ge mig någonting EA. Det såg inte bra ut alls. Vi får ingenting. Vi har ett enda pack kvar. Så vi kanske kan få något. Okej, mina damer och herrar, vi har kommit till episodens sista pack. Det är 12 stycken rare spelare. Då är det dags att öppna det. Kom igen, snälla EA, kan vi få någonting? Avsluta med det, vi är bra. Oj, Movemberkort. Är det han? Vi får han igen, det andra gången jag packar honom. Men han går ju inte för någonting, så det är lite tråkigt det. Finns det något inne i packet? Kåke. Ja, det spelar ingen roll. Vi får ett Movemberkort. Jag trodde jag skulle få faktiskt en inform med det där flared. Och den här veckans informs är helt sjuka. Men jag är tacksam ändå. Tack så mycket EA. Det var så allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om det. Är det så att ni vill se fler så får ni jättegärna tumma upp denna videon. Och även skriva någon kommentar eller så. Så hoppas jag att vi ses i nästa vecka med en liknande video. Ja, det är gött allihopa.